Hugo Gärdmar heter jag och spelar dragspel i bandet Apollonia. Jag är student och frilansmusiker. När jag ser mig omkring ser jag en värld där marknaden är överordnad människan. En värld där ekonomin begränsar människan och medmänskligheten. Det är en värld där sanningen säger att marknadens bästa automatiskt blir till samhällets bästa. Politiker talar om den ekonomiska tillväxten och hur den kommer leda till ökat välstånd och ökat välmående. Men den här samhällsbilden känns gammal, den är förlegad och ohållbar. Vi måste verkligen kasta om rollerna, invertera hierarkierna. Jag vill se en politik som sätter människan i första rummet och en ideologi som utgår från vårt gemensamt bästa och sen anpassar ekonomin därefter. En politik som inser att människans värde inte kan mätas i pengar. Öppna upp gränserna. Bygg ut välfärden och se till att alla människor får ett drägligt liv. Utveckla kärleken. Avveckla hatet. Jag hoppas verkligen att hela Sverige står upp inför kommande val. Alla måste ta sitt ansvar. Lyssna på sitt hjärta och rösta för ett humanare samhälle. Jag följer mitt hjärta och kommer därför rösta rosa.